det året man fyller 18 år. Då är det inte mer utan körkort. Här sticker vi iväg. Ner på plats använd på Lotto. Skriantort 536 har han på ledningen. 536, det är Johan Hilton på Kristianstad. Sen ska vi se vem det var som är på andra platsen då. Det är sin nybyggda 740. Kommer här på tillbakavägen och på andra platsen har vi 550. Det är lite liksom nybyggda. På fjärde plats 531, Daniel Snygg. Och på femte 523. 533, Thomas Hagman. Det är fortfarande i ledningen. Tack om 546. Johan Nilsson. Albin Sundlöv och Kallén. De jagar. Kallén letar lucka där på Sundlöv. Försöker. Ja, där kom luckan. Upp på andra plats. Filip Kallén nu. Kallén då. Och så får han en fluring där Kallén. Och tappar en. Två, tre, två. Det är fjärde helt på Sundlöv. Albin Sundlöv håller nu tillbaka på andra platsen. 529, Albin Sundlöv åker på en svartback på sin födelsedag. Ja, det var Steve Singers trevlig present. 536 i fortfarande ledningen, Johan Nilsson. Kardell då, på andra platsen igen, men jagas utan andra sjukorten, så nu är det uppe på andra. Jäklar med låda om byter placeringar här hit, en riktigt direkt att säga. 530 åker på en varning också. Kardell kommer på varning. Stegen, det kommer att gå till Kardell på tredje. Och långt ner på sista platsen om en förstående år. Det blir Johan Nilsson till Tänkstad som vinner. På andra platsen kommer då Daniel Snygg och trea Filipskan är. Då ska vi se vem det är som är kvar ute på banan här borta då.